Hey, hey, Sam. Oh, vad slår mig ner på? Alltså, sitter här och lurar. Ja. Vill du ha en bit choklad? Fatser, mjölkchoklad. Det tycker jag man kan kosta på sig. Ja. Tjoho! Och så har vi den rätta lottoraden. Nu håller ni käften! Nummer 2. Ja! Är det lotto? 9. 11. 23. Och så vädret. Södra Götaland och västkustområdet. Vad var det för siffror? Klart under dagen. Med en temperatur omkring 15 siffror? Grader. Mot kvällen... Aj. Övriga Götaland, södra Svealand. Håll i ändarna! Sätt ihop! Och till. Nu får du vara nog! Ja, det får det.